Djurgårdshjärta för mig är väl att, eller det är att komma ner till hallen varje dag och köra 100% om det så är i gymmet eller på isen. Och liksom man dedikerar sig uppgiften till att, att bära Djurgårdsmärket på bröstet och verkligen visa att man är förtjänt av det. Och grunden i det är väl framförallt att just de här 100%, oavsett vad man än gör så ska det vara 100% och det ska finnas folk som kan sätta krav på dig att du ska vara 100% varje dag. Vi i Djurgården Hockey, vi är inte nöjda med att man är 100% i 364 dagar om året, utan det är 365 som gäller. Och klarar man inte av det så får man inte en käftsmäll kanske, men någon som säger åt den på skarpen, och det är liksom det här som gäller. Och belöningen i det hela är att få spela för ett fullsatt Hovet och få höra Djurgårdsramsor under 60 minuter. Så det är väl värt jobbet man lägger ner för att liksom få uppleva de momenten i karriären och livet som man får göra här inne.